Jag ser det som en jättebra del i träningen och uppladdningen inför säsongen. Det är kul att bryta av den vardagliga träningen med ett race. Och det blir ett bra träningspass. Jag tycker att det är väldigt bra att få de här längre loppen på sommaren. Och det blir som en annan sak när man tävlar. Det är lättare att verkligen ta hela vägen. Och jag är jättenöjd att jag kom hit. Jag tycker att det är väldigt bra att komma. Det är väldigt bra med sådana här rullskidtävlingar på sommaren. Och mäta sig lite mot de andra och få ett bra träningspass. Och så blir det alltid något annat när man har nummerlopp på sig.